Välkomna tillbaka till Idols kvalvecka där ni där hemma kan uppfylla deras dröm om en plats i vår stora kvalfinal på fredag. En enda artist återstår och hon heter Erika Selin. Och hon har väntat i ett år på att få sjunga lite live. Hur har det här året varit? Det har varit väldigt spännande. Jag har sjungit otroligt mycket och försökt bli bättre och bättre. Mm, när du kollade på kvalet i fjol, när du var så nära, vad kände du då? Nej, men man är ju glad för andras skull också, men man, klart man önskar att man hade varit där. Ja, vet du hur många meter det är fram till scenen? Nej, 5 kanske. Mm. Det är 5 meter kvar och ungefär 1 minut tills du ska göra debuten. Känns det okej? Okay? Det känns jättebra. Ja. Ni känner henne vid det här laget, men lite till mer om Erika ska ni få innan det är dags för sång. Some people wait a lifetime for a moment. Jag tycker det är kul att Erika kom tillbaka, att hon tog modet till sig och sökte en gång till. Kom och hämta guldbiljetten. Det kändes verkligen som att man fick en till chans, en sista chans att visa vad man verkligen kan. Du ska få sällskap av... Ja, när jag fick veta då att jag skulle få gå upp till juryn tillsammans med Tove så kändes det jättetungt. Eftersom det blev som en repris från förra året. Vi säger tack till dig, Erika, för att du sökte. Tove, grattis. Du får en kvalplats. Det kändes som att man hade kastat bort den sista chansen man hade ungefär. Riktigt tufft. Och det gäller även dig, Erika. Du är ju helt otrolig. Klart att ni ska vidare båda två. Jag har nog aldrig varit så glad i hela mitt liv. Det kändes som en otroligt lättnad. Och jag var jätteglad, det är jag fortfarande. Tyvärr så sätter Erika väldigt mycket press på sig själv. Och jag tror därför att det är viktigt ikväll att hon bara vågar lita på sig själv och njuta att hon äntligen fått en chans i ett idolkval. Jag känner att jag har ganska stor press på mig själv. För att jag vill gärna göra bra ifrån mig när det väl gäller. Och nu gäller det verkligen. Jag är här för att vinna. Helt rätt inställning, Erika. Kör hårt med Bless the Broken Road. Du tog dig hit, Erika. Jag är nyfiken nu, Andreas. Vad säger du? När du hittar självförtroendet på riktigt och vågar lita på att du är en förbålt bra sångerska, då kommer det här bli hur bra som helst. Tack. Ja, jag tycker att du tog kameran bra. Du sjöng otroligt bra idag. Du är jättevacker. Precis som Andreas säger, lite mer självförtroende. Men det var bra. Tack så mycket. Ja, jag håller med mina kollegor. Fantastisk låt det där, tycker jag. Otroligt bra text. Du gjorde det jättebra. Jag tror du kan ännu mer. Kanske lite mer energi. Liksom, jag smällde inte av den. Jag ger lite mer kroppsspråk. Annars var du duktig kväll, Erika. Tack, tack.